Då så har vi kommit fram till nästa modul som handlar om terapeutisk gång. Och vad kommer vi kika på nu? Vad menas med terapeutisk gång till exempel? Ja, hur använder du din gång terapeutiskt i olika sammanhang? Kommer jag? Ja, ja. Praktiskt kommer vi att du följer med ut och titta hur vi gör. Vi går igenom de olika momenten inför. Vad säger man inför? Om man möter en klient... Mm. En mot en, om man säger vad man kan tänka på innan, vad man säger och hur man avslutar och så vidare. Och där tittar vi på egentligen, ja, det finns ju flera då, men vi kommer titta närmare på sittande och liggande möte med klienten, ja. Terapeutiskt. Du kommer även få se oss genomföra detta, så du får kika lite grann på hur det kan gå till och sedan så sammanfattar vi detta. Bra, sammanfattar vi den här modulen, men vi sammanfattar väl också hela kursen, hela utbildningen. Ja, för nu är det så. Nu har vi kommit till slutet på den här kursen. Mm. Så mycket nöje med modulen för terapeutisk gång.